sig på rätt sida linjen. En bra passning till Linus Klasen och det kvitterar. Vilket mål! Förarbete Johan Fransson. Avslutningen Linus Klasen. Förra veckan svarade Linus Klasen för målet som belönades med första platsen på listan över de allra snyggaste. En ny vecka med tätt matchande har nu passerat och vi har fått se massor med läckerheter. Håll till godo, här kommer listan över veckans fem snyggaste mål. Set.